I Tidöavtalet vill regeringen och Sverigedemokraterna utreda om anmälningsplikten även ska omfatta att kommunal personal, som till exempel socialsekreterare och lärare, ska anmäla till Migrationsverket om de kommer i kontakt med illegala migranter. Trots att utredningen knappt påbörjats så har Malmö kommunstyrelse redan tillskrivit regeringen om undantag från denna eventuella anmälningsplikt, bland annat med hänvisning till att den skulle strida mot sociallagen och skollagen. Sverigedemokraterna motsätter sig kommunstyrelsens begäran om undantag. Varför? Nej, detta är därför att det är ren populism och det är ett slag i luften. För att regeringen är inte dummare än att nu när man tittar på det här med anmälningsplikt, så är det självklart att då ska man utreda det här ordentligt. Man ska kontrollera att man inte bryter mot lagar, olika konventioner och så vidare. Så att det här finns ju redan med. Som en del i det här mycket viktiga förslaget skulle jag vilja säga, som vi ännu inte har... Jag har inte något färdigt på bordet än. Nu menar ju Malmö stad och kommunstyrelsen här att på något sätt att det blir någon oetisk aspekt på det hela när personal, alltså socialsekreterare och lärare, att om de ska känna en press på sig att anmäla till Migrationsverket. Detta, alltså, för det första, det de sysslar med här nu, Socialdemokraterna och Vänstern i Malmö, det är ju ren skrämselpropaganda. Det här handlar egentligen om självklarhet. Det här är ju människor som av olika anledningar inte har rätt att vistas i vårt land. Som man ändå fortsatt vill då bli en sorts en del av vårt samhälle enligt Socialdemokraterna. Alltså, de vill ju cementera parallella samhällen helt enkelt. Alltså, antingen har vi ett samhälle där samma lagar och regler gäller för oss allihopa och det ska vi då följa. Det vill ju uppenbarligen Socialdemokraterna göra, utan här är ju då människor som har fått avslag på sina asylansökan till exempel och vill ju att stanna kvar här men samtidigt utnyttja vår välfärd. Och det här är som sagt de människor som inte har rätt att vara i vårt land. Självklart, om vi ska ha någon ordning och reda kopplat till kriminalitet och migrationspolitik, så måste vi ju införa det här så att de här människorna åker tillbaka till sina hemländer. Det är ju så enkelt och självklart.